Nu ska vi prata med Inger Olofsson från Hällaström som ska skrapa triss. Känns det bra? Ja, det känns bra. Du var inte nervös för en stund sen, du är inte nervös nu heller? Lite grann. Lite grann. Ja. Välkommen hit. Ja, tack. Har du tänkt igenom hur du ska plocka de här? Ja. Vad är taktiken då? Jag ska ta lott nummer 7. Nummer 7, varsågod och ta lott nummer 7. Men jag sätter mig. Hur är din sommar annars? Varm. Varm? Ja. Semester? Nej, jag började jobba i måndags. Ja, du gjort det. Ja, så det, men det här blev lite en extra semester då? Det blev en lite extra semester. Får komma hit till Stockholm och skrapa triss. Mm. Varsågod och börja. Tackar. Du var inte ensam här i alla fall, vet jag. Du har lite... Ja, jag har min man med mig. Och de håller tummarna nu, förstår jag. Ja, det får vi hoppas. 100 000 på första. Vad har du funderat på vad du ska... Det är en klassiska fråga, men... Ja, nej. Det beror på vi hur mycket får se vad det blir. Du vågar inte riktigt ta ut i förskottet. Nej, jag får hit för att hämta 100 000. Bor ni i lägenhet eller ute på landet? Nej, vi bor i hus. I hus? Mm. Ja, då kanske det finns någonting att göra. Vi har ju lärt oss massa så här hemsnickrare tips. Okej. Okay. Är du bra på... Är du händig att snickra? Nej, inte så värst. Ja, men men sy kan du, var det någon som sa? Ja. Mm. Det är roligt. Sy lite sån här lappteknik, kviltar. Mm. Mm. Det är kul. 2 på 5 miljoner. Uff. Jag förstår, det är svårt att svara på frågor samtidigt som man skrapar också. Och 2 på 1/4 miljon också. Och 2 på 100 000. Nu är vi och en fem. 500 000. 2 på 1/2 miljonen, 2 på 1/4 miljon och 2 på 5 miljoner. 100 000. 100 000. Det blev det. Ja. Det är mycket pengar. Det är verkligen mycket pengar. Visst. Men du, nu är det slut på sommarlovet i alla fall för dig då. Nu är du tillbaka till arbetslivet. Ja, hoppas du får njuta av pengarna. Tack snälla för att du kom hit. Tack.